Second corner, Uruguay. Swinging out. Loose of the box. Chance for Luis Suarez. And he will regret that one. Batancourt. Här kommer läget, här kommer läget. Och titta, han kommer inte förbi. För målvakten är strålande. Egypten har genomfört sina tre byten i matchen. Skott och räddning igen. Det är Cavani som satsar på skott. Det är en brutalt bra träff, men... Plus 3 joueurs uruguayens, donc... Edinson Cavani pour ce coup franc sur le poteau. Delchani, le ballon est finalement dégagé. Ah, il est tombé sur un... Kuipers, the referee, again tells him, I'm watching, we have VAR watching, no pushing, no shirt pulling. Sanchez takes it.